Ja, men det är inte så roligt att köra i storm. Det blir ju... Ja, men jag slänger ju allting som går. Ja, jag har kollat på YouTube vad som händer. För det första så ser man ingenting. Och nu börjar kompassen bara snurra. Kom och kolla på... Kom och kolla på kompassen. Jag börjar vara fan. Jag kan inte styra smoken. Kör in i stormen. Vad är ni? Vilken jävla ö simmar ni till? Aj! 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 Sluta svänga, kör rakt fram nu. Vad är det där? Jag tror inte det är den här, jag tror det är nästa. Jag prövar att gå upp här. Åh, vad fan! Det är bara en här uppe. Vänta! Ja, där då. Där var tre här då. Åh, nu kan vi använda de här kanonerna för fan! Använda kanonerna här för att skjuta skeletten. Uh-oh. Jag sprängde den jäveln.
I'm not gonna see Maru. Oh, there's a guy over here with me. Oh. Hey, what a bull. Alright. Killed one of their guys. Oh, the Vienna Dome, the Vienna Dome. No. I just died. Sink their ship. Their guys are on the island. Hey, man. Var fan kommer jag spåna in nu då? Kan de sänkt vårt skepp än att...